Du kan välja mellan olika layouter när du delar din skärm i Zoom. Och syns det inte hos dig så klickar du på knappen för layouter och alternativ. Och saknar du den knappen, då behöver du uppdatera Zoom. Det finns fyra olika layouter att välja mellan. Enbart skärm. Jag framför skärmen. Jag lite snett framför skärmen. Och jag precis jämte min skärm. Min favorit just nu är denna. Jag lite snett framför skärmen. När jag har valt layout så går det också att ändra i layouten genom att klicka i rutan och dra runt hur jag tycker att saker ska vara. Och med just min presentation så tror jag det passar bättre att jag drar åt andra hållet. Och sen kan jag även ändra hur stor jag vill vara i relation till skärmen som jag delar. Där någonstans blir bra. Jag försöker flytta mig rätt långt ut i hörnan, men jag kan behöva flytta rent fysiskt också, alltså rulla på stolen för att komma rejält långt ut. Och nu är det dags att välja vad det är för någonting jag ska visa för någonting när jag delar skärm. Och jag har varit lite fiffig så jag har redan plockat fram min PowerPoint i bildspelsläge. Så jag markerar den och så klickar jag på dela. Och nu kan jag bli helt förvirrad, för nu ser det inte alls ut som om jag delar. Jag ser min egen videobild med svart bakgrund och jag ser inte så mycket mera. Ingenting som antyder att jag skärmdelar. Men då har jag stor glädje och nytta av den fiffiga knappen du skärmdelar. Jag för muspekaren över du skärmdelar och så klickar jag på den lilla neråtpilen. Och nu ser jag exakt vad det är för någonting som jag delar i mötet. Och då kan jag starta min presentation och se att det fungerar precis så som jag hade tänkt mig. Och att mina animeringar syns tydligt när jag växlar bild. Om jag vill byta delningslayouten under pågående presentation så går det också att göra i den här du skärmdelar-rutan. Jag för muspekaren över rutan och klickar på den lilla pennan. Så får jag upp inställningarna och då kan jag byta till någon annan layout som jag känner mig sugen på att testa. Så någonting. Och när jag nu klickar på knappen dela så kommer det vara den här layouten som visas för alla i mötet. Rätt så fiffigt faktiskt.